Och sen så badar de och kompisen skiter på sig i badkaret. Och jag bara... Vad läste jag precis? Jag får ont i magen. Hur mår den där killen som åt gruset, undrar ju jag. Hur 17 kan man få sedrag och dra kondomen snett så att den spricker? Det är min fråga. Jag börjar gråta. Jag vet inte hur jag ska agera till det här. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Hej mina finisar, jag hoppas verkligen att allt är super duper bra med er. För det är med mig i alla fall just idag. Fast jag kan erkänna och säga, alltså mina händer skakar. Jag är så nervös för den här videon. Jag har gått och nojat upp mig för den här videon i flera dagar. Vi ska ta det alldeles strax. Men hej och välkomna till en ny Läser era hemligheter. För ett tag sedan nu så fick ju jag 140 000 på YouTube. Och vi har ökat så otroligt mycket under det senaste. Men där när jag fick 140 000 så lovade jag er att jag skulle göra någon specialvideo. Någon form av specialvideo som sticker ut i mängden. Och det var många som då sa, läser era hemligheter i en timme. Och jag kände så här: shit, det där är en ordentlig jäkla utmaning. Och det är ju tack vare er jag kan fortsätta med de här videorna. Eftersom det är era hemligheter, ni måste skicka in dem och allt sånt där. Jag har nu suttit i flera dagar och läst och läst och läst och letat efter hemligheter. Så förhoppningsvis kommer vi nu nå... Jag vet inte, ni kan ju redan se ifall vi har nått en timmes läsarhemligheter eller ifall det blir lägre eller längre eller någonting. Men jag har då letat upp en massvis med läsarhemligheter. Alla är som sagt anonyma fortfarande och jag är nervös. Och jag har gjort en riktig jäkla blandning. Det är snuskigt, pinsamt, det är roliga historier, det är nakenhet. Alltså det är så mycket sjuka saker ni ska föra idag. Jag hoppas ni är lika taggade som mig och ifall ni nu kommer palla med mig i över en timme, eller i en timmes tid på YouTube. Jag tror jag aldrig har gjort en så lång video tidigare. Men jag tycker vi ska köra igång med den här videon och rulla mitt lilla intro. Men är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så är det direkt med glädje med familjen. Följ med mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här YouTube-rutan. Tumma upp den här videon dessutom ifall ni tycker om den här videon. Mot all förmodan att ni måste se på mig i en timme, men... Det är nämligen så att vi kör ju varje onsdag kör vi läser hemligheter. Och idag är lite speciellt, men jag tycker vi rullar mitt intro innan det blir ett alldeles för långt prat intro. Woohoo! Jag vet inte riktigt ifall jag ska så här dra ut på den här videon för att liksom försöka nå en timmes tid, men sen känner jag nej, jag hatar själv såna videos när YouTubersna bara drar ut på tiden. Så nu tänker jag sluta prata och jag tänker börja läsa första hemligheten. Hej, jag känner verkligen att jag vill få det här ur mig. Men när jag och min kompis var yngre så var vi väldigt nyfikna på vad det här var som vuxna gör. Ja, ni fattar säkert vad det var. Det här hände då flera gånger än bara en gång. Men jag kan ta första gången det hände. Vi låg då under ett täcke inne i hennes rum och låtsades att vi sov. Hon började då smeka på mina ben och jag fattade direkt vad hon ville, men det var lite smått obekvämt. Vi fortsatte och det slutade med att vi drog av oss alla våra kläder. Efter en stund när vi låg där under på varandra så hörde vi hur hennes syrra kom in på rummet och sa någonting. Jag rullade över och låg då bredvid varandra. Hennes syrra blev då irriterad och sa någonting och bråkade med hennes syster och försökte då dra av täcket. Jag orkar inte det här. Alltså jag känner det här första hemligheten och jag känner att jag vill typ krypa ur skinnet redan som det är. Men hon lyckas sedan dra av oss täcket och ser då hur vi ligger där under helt nakna. Hon går ut, stänger dörren och skriker ursäkta väldigt väldigt högt. Jag får då värsta ångesten och tar på mig alla mina kläder, springer ut ur huset och springer då hem. Därefter hände det flera gånger, men då var hennes syrra inte inkluderad. Men det var nämligen även så här att jag och min tjejkompis hade crush på en och samma kille, pinsamt nog. Men vi skulle då, vi tre, ha sleepover. Vi tre skulle då ha sleepover. Och jag skulle då ligga emellan de två. Fråga mig inte varför, men jag och hon låg nakna, eller snarare vi tog av oss dem under täcket utan att han skulle märka det. Ena parentes, han troligtvis märkte det. Ja, han troligtvis märkte det. Men efter en stund så låg hon och puttade lite smått på mig och min fiffi råkade nudda hans rumpa. Jag blev obekväm och kände att jag fick lite lätt panik precis som första gången syrran kom på oss. Jag sprang in på toan, ringde min mamma så hon fick komma och hämta mig. /anonym.
Varför utmana ödet, känner jag? Varför? Alltså jag är lite, okej, okay, jag är lite nyfiken, vad hände efter hon hade åkt hem? Om hon nu ringde sin mamma och mamma kommer och hämtar henne, gjorde pojken, alltså den här killen som de båda hade crush på någonting med varandra, och blev hon utanför? Jag vill liksom höra mer på den här storyn. Jag känner att den inte är klar. Men sen också det här, jag älskar att det är många som så här, vi vill veta vad vuxna gör. Det ville jag också när jag var liten, men inte gjorde jag såna här saker. Hej Kattis, jag gillar dina klipp, hemligheter och historier. Det är skitroliga. Jag och min kompis åkte till Thailand. Alltså det är bara, jag orkar inte. Jag och min kompis, alltså jag ser liksom vad som kommer i texten. Jag och min kompis åkte till Thailand med hans pappa. Vi var runt 22 år. Och då var vi inne på en bar. Men då vi inte, men det vi inte visste då var att det var en bordell. Min kompis raggade på en tjej i bara en kort stund, och efter en stund försvann de in på toaletten. Efter 5 minuter kommer han utspringandes och skriker: det är ingen tjej, det är en snubbe! Jag blir helt i chock och ser sedan denna tjej, eller ja, snubbe då, komma ut med hela slangen utanför byxorna. Jag håller på och garvar ihjäl och vi springer därifrån. PS, fortsätt med dina roliga videos och slutar aldrig garva åt denna historia, och kram på dig, fortsätt med dina videos. Alltså det är så här, jag har läst, jag tror att det här var tredje historien någonsin jag läser ifrån liksom en Thailand-händelse. Och allting som händer i Thailand, alltså hemligheter jag får skickade till mig från Thailand, går alltid in på en bar. Allt handlar ju om Bangla Road. Jag tror att det är Bangla Road. Men alltså helt ärligt talat, jag får alltid, kan någon bara skicka en hemlighet till mig som inte handlar om bordell, killar som är utklädda till tjejer? Alltså det är väldigt stort i Thailand att det är så. Men alltså, oh my god. Ah, ja. Alltså fattar ni, det är det här jag menar, att jag byter hemligheter så snabbt. Så jag tror nästan att den här videon inte kommer bli en timme. Nej, men jag tänker köra på. Jag tänker läsa hemligheterna. Och sen tycker jag att vi kör nästa. Hej Kattis, tänkte ge en liten hemlighet om du fortfarande tar emot dem. Det börjar så här. Jag satt på tunnelbanan på väg hem till min farmor. Men när jag reste mig upp för att titta ifall jag hade glömt något på mitt säte eller liknande, så kände jag att det var något flytande liksom i trosan. Jag tror vi alla vet vad som händer. Sen när jag reste mig upp så ser jag att det är fullt med blod på hela mitt säte. Det är liksom... det är liksom en form av ett timglas i blod på sätet där jag satt. Får panik och jag ringer min kusin och försöker prata ut om vad som hände. Slut. Alltså jag hade fått panik. Alltså om det här var på kvällen, det vet jag inte eller så. Men jag hade fått sån grym panik ifall detta hände liksom när man mitt på dagen, tänker rusningstrafiken. Alltså resa sig upp och sen så bara... Alltså jag tror jag skulle sitta kvar till ändhållplatsen, då det inte finns någon kvar på hela tunnelbanan. Men tack för hemligheten. Hej finaste Kattis, detta är till dina hemlighetsvideos. Jag var säkert 10 år och det här hände för kanske 9 år sedan. Jag och min familj skulle åka med några kusiner på spa i Stockholm och ha det allmänt mysigt en vecka eller liknande. Och jag var då ensam med mina kusiner och de andra skulle då få massage och liknande. Vi fick bada hur mycket vi ville och det här var verkligen någonting vi alla barn uppskattade, eller ja, vi kusinerna. Medan alla andra ville gå till bastun och liknande så var jag kvar oftast själv i badet. Medan alla sen blev trötta efter bastun så gick de upp på hotellrummen och typ sov. Jag höll då på att bada och därefter så kommer min äldre... Men alltså nej, alltså jag orkar inte. Måste släktingar alltid komma in i bilden? Alltså jag har gjort videos om det här. Gott folk, alltså håll er borta från släktingar. Men efter en stund så kommer då min äldre kusin. Vi kan kalla honom för Simon. Simon kommer till mig när vi är helt själva i poolen och frågar mig: vill du följa med in med mig till bastun? Som svar så frågar jag honom: vad vill du göra där inne? Han svarar då: vill ligga med dig. Ingen kommer att veta. Min kropp fryser till is och det enda jag kan få fram är nej. Och sedan var det helt stelt under resten av resan. Jag vet inte om Simon minns det här än idag, men jag kommer nog aldrig att glömma det här och för alltid minnas det. MVH anonym. Alltså, kan vi bara klappa lite så här? Kan vi klappa och bara tacka den här personen? För en gångs skull så gjorde den inte någonting med en släkting. Alltså jag trodde, jag var beredd på att det skulle hända någonting där.
Tack gode gud, om jag får säga så. Hej Kattis, jag har en hemlighet till dina läsare, dina hemligheter. Det var kanske för 5 år sedan, när jag var tillsammans med en kille. Då hade jag och han ett jättebra förhållande, men jag fick reda på att han hade varit otrogen med en annan tjej, som jag dessutom hade känt sedan dagis. Då låtsades jag som ingenting. Men en dag var jag jätteledsen för att han hade gjort det. Så jag ringde en annan vän till mig och sa att jag skulle gå ut och festa, vilket jag sedan gjorde. Jag drack så pass mycket att den kvällen var även jag otrogen. Dagen efter frågade jag honom om denna incident då han var otrogen. Och dessutom så tog jag upp gången att jag hade nu varit otrogen. Det visade sig att han inte hade varit otrogen mot mig med min barndomskompis en dagis. Och jag berättade vad jag hade gjort och han gjorde då slut med mig. Men nu 3 år senare, alltså nej men gud vad hemskt. Alltså jag får... Lyssna inte på rykten, alltså jag blir typ tårögd, jag hatar såna här hemligheter eller händelser överlag. Men nu 3 år senare träffades vi igen och vi blev ett par. Nu ska vi oh my god! Nu ska vi gifta oss om cirka 3 månader och allt är helt underbart. MVH, en tjej som trodde på rykten, men allt slutade till slut bra. Alltså tack! Nu känner jag att jag tackar för typ varje hemlighet, men alltså kan vi bara ta det här att happy endings. Nej men jag sa i min förra video, förra veckan, att jag aldrig någonsin igen ska säga happy ending i samma veva jag läser hemligheter. Men nu sa jag det, men glada slut. Jag gillar glada slut i mina hemligheter. Jag undrar då, alltså jag förstår ju att den här killen valde att göra slut med henne. Men jag undrar varför inte hon tog in det från första början och liksom diskuterade det här med att du har varit otrogen mot mig. Och han bara, nej jag har inte varit otrogen mot dig. Alltså varför tar man inte den smällen på en gång? Jag vet sen egen erfarenhet att man ska inte lyssna på rykten utan ta det face to face med den personen ryktet handlar om. Det behöver inte vara om otrohet eller liknande, utan det kan lika gärna handla om, jag vet inte, en kompis som snackar skit bakom ryggen. Gå och prata med den personen istället för att lyssna på ett rykte, för att det kan nog save your ass. Men nu ska de här två gifta sig och vi alla kan vara jätteglada för dem. Men nu ska vi se här ifall jag kan hitta tillbaka vart jag var någonstans. Här! Hej bästa Kattis! Tack. Jag hoppas att du fortfarande kör hemlighetsvideos och tar emot en hemlighet. Men, jag vet inte riktigt vad... Jag vet att du inte riktigt gillar, gud jag kan inte ens läsa idag, när vi kör långa intron och liknande, så jag tycker att vi bara kör igång på en gång. Det var runt 2015 som mina föräldrar skilde sig, då jag var cirka 8 år gammal och min bror var 5 år gammal. Alltså nu, det är så här, jag vet redan så här, sedan tidigare hemligheter, att antingen kommer föräldrarna skilja sig, de skaffar en ny partner och sen så blir det typ att den här personen, den här tjejen då, hon blir tillsammans med sonen till hennes mammas nya pojkvän. Alltså det här, I already know it, men det kommer inte vara så här i den här tror jag. Tror jag säger. Men sen så var de ihop, sen blev de ihop igen 2016, men bodde då inte ihop. Och så runt 2017 så skaffade min mamma en ny kille. Alltså det här förhållandet föräldrarna har. God man! Det är typ som man byter underkläder. Nej, jag ska inte vara sån, okej. Mamman skaffade då en ny kille. Låt oss kalla honom för Kalle. Och Kalle hade 2 barn sen innan. Och vi kan kalla dem för Elin och Hugo. Elin fyllde år 2 dagar efter mig. Och ungefär samma sak med min storebror, eller min lillebror. Min bror och Hugo fyller år ungefär samma dag. Jag och Elin är 07 år och min bror och Hugo är 010 år. Eller 0... I 10 år. Heter det 10 år? Det har jag aldrig tänkt på. Sen vid 2018 så träffar mamma en ny kille och pappa hade fortfarande inte träffat en ny kille än. Men vi kan kalla den nya mannen för Micke, alltså morsan! Kan vi? Den här morsan, jäklar vad jag gillar henne. Men de träffades på en båt till Åland. Ja, morsan, hon har först Kalle och sen så har hon Micke och de träffades på en Ålandsbåt. Alltså jag tycker bara det här är roligt, vi har inte ens kommit till hemligheten. Men den började då prata om att flytta ihop och jag gillade aldrig Micke. Men sen efter några månader eller liknande så valde de just att flytta ihop. Och det är där min hemlighet kommer in. Är det nu Kalle och den där gamla farsan och allihopa kommer hem hit? Nej då. Så jag där hade jag redan läst. Det är efter typ några månader efter att de hade pratat ihop, eller efter de hade flyttat ihop, då jag ligger vaken en natt. Och jag kan då höra typ skrik, slag och massa konstiga ljud som kommer från min mammas rum.
Och jag satte mig upp i sängen och kollade mot mammas rum och insåg då att det är Micke och mamma som har sex. Och det var inte liksom ett fint sex, inte det där som du pratade om i dina förra videos där det är att man tände ljus eller liknande, utan det var rena rama jävla misshandeln. Alltså. Och det här har ju satt sina spår. Är 13 år nu. Och sen så en gång när vi var hemma hos honom så hade han typ som en oversized skjorta på sig eller liknande. Och han hade inga kalsonger. Och därefter så sträckte han sig upp i köket för att ta ner en vas eller någonting. Så jag såg hans gigantiska... Och så har han lagt in en sån här emoji. Men nu så mitten utav förra året så blev mamma och pappa ihop igen. Och sen i september 2019 så åkte de till min mosters pojkvän på Irland och firade mamma nu den 6/10/2020. Så har de varit gifta i en månad. / en nervös 13-åring med märken, gud jag kan inte ens läsa. Märken i sinnet för livet. PS, älskar dina videos och förlåt för denna historia / hemlighet blev lång och lite mycket stavfel. Alltså det är inget problem med stavfel eller liknande. Det är bara lite svårt för mig ibland att hinna med i historierna. Men alltså, jag tycker vi inte, vi ska not judge this mom. För jag diggar den här mamman. Jag brukar säga så här: ett ordspråk jag hatar, men samtidigt jag älskar, är det är bra att testa på. Och den här mamman har väl testat på, skulle jag vilja säga. Hon har liksom... Jag tycker inte riktigt om att en 13-åring får höra eller se, jag vet inte, hon kollade mot rummet och se sin mamma ha sex, typ misshandel. Jag förstår att man inte gillar den här Micke. Dumma Micke slår ens mamma. Nej, vi ska inte garva, det är inte ens kul. Hej Kattis, jag tror nog inte att du kommer läsa detta, men ja, skitsamma. Jag tänker ändå berätta. Min bästa vän har en kille. De har varit tillsammans i 3 år och 6 månader. Det är imponerande. Alltså jag blir imponerad, jag känner att jag avbryter varje historia, ni kanske hatar mig för det. Men jag blir imponerad varje gång jag hör att det är förhållanden som typ håller. För att grejen är att efter så många historier jag fått skicka till mig och så mycket hemligheter och så många saker jag har läst, så är jag typ förvånad att folk ens typ håller ihop i 1 år. Jag blir jätteförvånad över det. Men hon sitter alltid och pratar om hur bra sex de har och hur svinbra han är i sängen och berättar att han har tidigare gått ner och sen har han skrivit en tung emoji. Hennes fiffi, jättebra och bla bla bla. Men nu kommer det till liksom hemligheten eller vad man nu ska säga och till det sjuka. För det var nämligen så här. Jag var nämligen med han på samma fest för ungefär 2 månader sedan. Sen vi dansade och hade jättekul tills båda drack lite för mycket. Alltså nej men... Och vi blev väldigt, väldigt fulla. Sen gick så långt att han drog ut mig ifrån festen och tog tag i mig och vi började storhångla med honom. Och vi började storhångla. Sedan tar han av sig alla sina kläder och jag tar av mina. Vi ligger och han säger att han älskar mig och han vill ha mig mer än vad han vill ha min bästa tjejkompis. Så jag litar såklart på honom och blir dödskär i honom för att jag tidigare tyckte om han innan han blev tillsammans med min tjejkompis. Han lämnar aldrig henne nu och jag är hjärtekrossad. PS, han var aldrig full, han ville bara ha någon att ligga med den kvällen, / anonym. Alltså, dude! What are you doing? Alltså... Vad var det jag sa? Vad var det exakt det jag sa? Men jag är förvånad att förhållanden inte håller. Och jag tycker den här personen ska berätta. Otrohet är aldrig acceptabelt. Och för två, alltså jag skulle aldrig, speciellt ifall det är min bästa tjejkompis. Jag vill alltid mina vänner det bästa. Så du som skrev den här hemligheten, ser du det här? Eller sitter du i samma sits? Jag ber er, berätta för din tjejkompis vad din kille har gjort. Jag förstår, den här tjejen kommer kanske bli ganska arg på dig för att du har legat med hennes kille bakom hennes rygg. Men det är fortfarande killen som tog initiativ. Eller en otrohet är mellan 2 personer, så är det. Men jag tycker att man inte ljuger om sånt där. Vi kör vidare. Jag börjar hetsa upp mig känner jag nu. Alltså det är, jag kanske inte är riktigt mood för att läsa hemligheter. Men hejsan Kattis, en sjukt rolig historia som du kanske vill ha med. Okej, du börjar med att min pappas kompis kom över till oss. Han hade 2 söner med sig i min och min syras ålder. Vi var alltså typ runt 6-8 års åldern. Den äldre killen
var i samma ålder som min stora syster och den yngre var i min ålder. Vi började alltså vara med dem och vi klickade och jag blev tokkär i den äldre. På kvällen hjälpte min... Alltså jag tyckte att det är lite rörigt om jag får säga det själv. Men på kvällen hjälpte min syster mig att skriva ett kärleksbrev, sånt man gjorde på den här tiden. Men... som vi alltså postade. Någon vecka efter kommer de på besök igen. Jag såg att hon hade klippt sig korthårig och då var inte jag kär i henne längre. Hon går då fram till mig och frågar om brevet. Min syster står bredvid och ler som att jag ska säga någonting. Allt går så fort så jag säger att det var min syster som skrev det. Det där leendet som var på munnen försvann på 0,2 sekunder och hon utbrast att det var det ju inte alls. Och vänta, fan, nu hänger jag inte ens med. Han bara skrattade åt att vi bråkade, alltså föräldrarna skrattade åt att vi bara bråkade. Till slut tystar han och jag skriker, han är ju jätteful. Han blev ganska ledsen och sprang därefter hem. Alltså jag tror att det är hon. Det är lite konstigt med hon och han nu. Men har inte träffat honom. Alltså jag tror att det här är en äldre person. Jag vet inte vilket kön det här är. Men det är mellan två personer. That's it, bara jag fattar. Har inte träffat honom på 7 år igen. Men nu träffades vi för inte alls så länge sedan på matbutiken. Där han var ute med sin mamma och jag med min pappa. Mamma och pappa hälsade på varandra såklart. Men då sa de, åh, borde inte ni hälsa på varandra? De vet ju dock vad som har hänt. Så jag tar upp mitt huvud och säger hej och ler. Och den andra, hon ler då tillbaka mot mig och ler och kollar direkt ner i marken. Det var så sjukt jäkla stelt. Hoppas du tar med det här i en video. Och det är så sjukt skumt. Puss, love you, bye. Alltså jag tycker det, era skrivningar hänger jag ibland inte riktigt med på. För det är han, hon, dem, det. Och sen så var den äldre och sen var den yngre. Men det jag fattar, det var väl i alla fall att det var ett kärleksbrev och att man inte gillar någon efter den här klippta håret. Och sen att man träffas i efterhand och det är jättestelt. Och det förstår jag. Alltså jag vill inte säga att jag har varit med om något liknande, för det har jag faktiskt inte. Och det är jag väldigt, väldigt tacksam och glad över att jag inte har varit med om. Men har ni varit med om liknande? Att ni har blivit kär i någon av eras föräldrars, kompisars barn? Dela med er av det nedanför i kommentarfältet. För att det skulle jag vilja läsa lite flera historier om. Men jag tycker att vi kör nästa lilla story. Till läser era hemligheter. Hej! Jag har på senaste blivit helt besatt av att kolla på dina läser era hemligheter, så jag kände att jag vill dela med mig utav en liten story. Jag och min kompis var typ 7 år och vi var hemma hos henne. Hennes familj var inte hemma, så vi bestämde oss för att experimentera lite. Och då tänker jag så här: när jag tänker experimentera, då tänker jag att man typ bakar någonting, men det är det inte i det här fallet. Så vi tog av oss våra trosor och började gnida våra, så har de lagt in en sån här persika emoji. Mot varandra, och när vi var klara med det, med våra business, så sökte vi på YouTube på körsbär är en emoji, men jag vet inte vad de riktigt menar. Jag tror de menar rumpa, men och vi kollade. Sen hände det som inte fick hända. Medan vi låg där och kollade kommer hennes brorsa in, som tydligen var hemma. Jag blev så nervös så jag klev upp ur sängen och kastade mig in under hennes säng för att gömma mig. Helt jävla ologiskt då han visste att jag var där och han såg mig när jag sprang och gömde mig under sängen. Men. Han bara gick ut i rummet och blev helt paralyserad och stängde dörren. Som tur var sa han ingenting till min kompis mamma. Men senare den dagen så skulle jag och hon ta ett bad i hennes badkar. Så vi satte oss i badet och helt plötsligt kom det en bubbla från vattnet. Alltså jag vet inte... Kan vi bara, det känns som att det är 2 stories i en här. Kan vi bara ta den här brorsan? Tänk er liksom, om det är en äldre brorsa så här, han bara, ah, men jag ska kolla vad min lilla syster gör med sin tjejkompis. Och sen öppnar dörren och bara... står där helt knäpptyst och bara, vad i helskotta. Backar långsamt tillbaka, stänger dörren och går därifrån. Jag kan verkligen få upp en sån bild i mitt huvud. Men vi går tillbaka till badkaret nu då, som de tydligen är i. Från hennes badkar. Vi satt där och det helt plötsligt började bubbla. Jag frågade då och skrattade om hon fes. Men hon sa då nej. Så vi fortsatte att bada i typ 1 minut. Sen efter det. Så men gud.
Alltså jag har fått läsa om den här meningen för jag fattar den typ inte. Men jag försöker, jag läser den ordagrant. Så vi fortsätter bada. I bara typ en minut efter så ser jag två bruna pluttar komma upp från hennes rumpa. Alltså jag tycker det här är så... Och sen blev jag jätteäcklad och gick upp direkt i badkaret. Ja, det hade jag också gjort. Jag var ganska enkelmagad på denna tid. Så jag gick direkt till toan och spydde. Det var min ganska sjuka story. Älskar dig, sluta aldrig med det du gör. Alltså man bor... Alltså det här, kan vi bara ta att först på dagen så blir de påkomna utav den här brorsan. Och sen så badar de och kompisen skiter på sig i badkaret. Och jag bara... Kompisen bara, nej men det är perfekt, vi sitter i ett badkar, jag och min bästa tjejkompis, vi sitter i ett badkar. Ja men jag klämmer på lite så att det kommer. Nej men alltså fy vad äckligt, alltså jag hade flygit upp ur det där badkaret så extremt snabbt. Jag tycker vi tar nästa story. Hej Kattis. Hej Kattis, till dina läser era hemligheter. Jag är en kille som är 14 år och jag har en hemlighet. Slash problem. Jag har jättelätt att få stånd. Alltså, när jag ser en snygg tjej så får jag råbånge direkt. Och jag kan inte kolla på porr och jag är oskuld och jag vet knappt hur man runkar. Det här är ett stort problem jag har. Och jag får ofta gå med pösiga byxor för att det inte ska synas. Alltså, jag vet inte om det är ett problem. Jag tycker att man ska vara stolt och ståtlig ifall man har lätt att få stånd. Men jag kan förstå att det måste vara jättejobbigt att gå på stan och bara shit vilken snygg brud. Och sen bara, boh! Alltså, jag som tjej har inte det problemet. Eller jag vet inte, andra tjejer kanske blir knallröda i ansiktet när de blir lite sugna sådär. Men jag blir inte röd eller någonting sånt där. Men det är väl kanske en liten lyx jag har. Nu när jag tänker efter, det är en lyx i livet. Jag får inte råbånge, men... Tack för hemligheten. Är det många fler som har problem med det här? Nu kommer vi till nästa story. Om du ska göra en läser era hemligheter så har jag en som är typ en vana slash beroende. Det är nämligen så att jag har blivit helt besatt av att varje gång jag ser på en kille, det här är inte meningen egentligen, men att jag alltid kollar ner på deras, och sen så har hon skrivit en sån här emoji, en squash emoji, mellan deras ben slash deras skrev. Skäms så sjukt mycket för det här, men kan verkligen inte sluta. Vad ska jag göra? Ja, hade du sett den här killen i storyn ovanför så hade du sett att han hade råbånge kanske, ifall han nu tyckte att du var snygg. Men jag kan erkänna och säga, nej alltså jag ska inte erkänna och säga att jag också går runt och kollar på killars skrev. Jag tror att jag, ska vi försöka lösa det här problemet? Hur ska den här bruden nu lyckas, eller jag vet inte om det är en brud, det kanske är en kille, jag vet inte. Men hur ska den här personen nu lyckas komma över det här beroendet slash vanan att sluta kolla på killars skrev? Kommentera det nedanför så hjälper vi varandra, känner jag. Men hej Kattis, har tittat på dina videos väldigt mycket när du läser hemligheter, så känner att jag vill dela med mig utav en själv. Det var nämligen så här att när jag gick på dagis, vi var ofta ute och gick i skogen på promenader och liknande. Men jag blev helt plötsligt väldigt tvånödig och smet iväg från min grupp när de satt och fika. Jag satte mig och började bajsa, men min kompis märkte då att jag var borta. Innan parentes nu, liksom citat så här. Observera att jag satt typ bakom en gran, precis bakom där gruppen satt och fika. Han började då ropa på mig och jag svarade att jag satt och kollade på fåglar. Min kompis är då väldigt fågelintresserad och snackar alltid om att han vill kolla på svanar, för han älskar svanar. Och den enda fågeln jag får upp i mitt huvud är ju då svan. Så jag ropar, jag sitter och kollar på svanar. Han blir då väldigt, väldigt glad och springer till mig bakom granen och ser då mig sitta där med halva korven utanför. Och han säger då argt, det där är ingen svan, och springer tillbaka skitargt till gruppen och säger att jag sitter och skiter bakom granen. Haha, älskar dig, du är bäst och jag hoppas att du tar med det här i
i en video. Vill vara anonym tack. Vet att du alltid säger att alla är anonyma, men ifall du glömmer, alla är såklart anonyma. Men alltså, det där är ingen svan. Och just skata, kan du inte säga skata? Eller fågel, nej men alltså örn, kan du inte komma på någon annan än svan? Alltså, och sen, alltså det finns så mycket fel i den här storyn. Ett, varför sätta sig bakom granen? Och vad jag vet av granar så är de inte jättetäta. Så jag tänker liksom att man kan se dig fortfarande sitta bakom granen och skita. Nummer två, svanar. Är det någon som har sett en svan i en skog? Det är det jag är nyfiken över att veta. Men jag tycker vi ändå tagit oss hyfsat långt i den här videon. Och jag har lite läsk här i en kopp. Men jag brukar alltid säga i mina videos innan jag börjar att gå och gör en kopp te, gör en kaffe, ta lite läsk eller whatever. Men nu känner jag lite så här, vi tar en kaffepaus. Okej, redan slut. Vi kör vidare på nästa story. Hej Kattis, tänkte dela med mig av en sjuk hemlighet, eller ja, vad vi kan kalla det. Håll i dig, för den är jäkligt skev. Jag gick på dagis, det är mycket dagis nu känner jag. Jag gick på dagis i något av de sista åren och vi var helt sjuka på mitt dagis. Vi alla på dagis i min grupp var inne i ett rum där vi hade soffor. Det var ungefär 5 killar och 4 tjejer tror jag. Sedan börjar vi klä av oss och stoppa upp dockor och leksaker i, och så har de lagt in en sån här persika emoji på killarna och i allt på oss tjejer. Och detta tyckte vi var kul. Sedan hände en massa andra märkliga grejer i dagis, som att vi alla brukade kissa bakom ett hus och sedan brukade en kille käka gruset. Jag och min vän kissade även ner oss en gång för att vi skulle få gå in och leka istället för att vara utomhus. Ja, detta är helt sjukt. Jag vet, jag vill vara anonym. Jag älskar dina videos. Detta hände bara en gång. Jag är inte så skev som det kanske låter. Ha det bra. Det här är verkligen någonting jag inte sagt till många alls. Alltså usch, får sån ångest att tänka på det här. Haha. Alltså. Vad läste jag precis? En snubbe som äter gräs. Och de stoppar upp leksaker i killars rumpor. Jag får ont i magen. Hur mår den där killen som åt gruset, undrar ju jag. Jag börjar gråta. Okej. Hej Kattis. Vet inte om du kommer göra flera läser era hemligheter, men älskar dem. Så här kommer min. Jag kan inte släppa gruskillen. Jag och mitt ex hade varit tillsammans i cirka 4 månader. Innan parentes. Han är 02 och jag är 05. Allt som kretsar i tonåren är ju typ sex. Så jag och min kompis som bor långt ifrån mig har skrivit om detta. Han är nämligen inte oskuld, så jag frågade om tips. Jaha, hon är nämligen inte oskuld, och så jag frågade henne om tips inför första gången. Jag berättade verkligen allt för henne och att jag var jätterädd för ögonblicket och allt sånt. När jag var med min dåvarande kille så skrev jag med henne och jag skrattade till. Han undrade såklart vem det var jag skrev till. Och ville då veta vem det var. Och jag sa då en tjejkompis. Han ville läsa chatten. Och jag sa nej. Han blev då såklart orolig och tog min mobil och sprang in på toan. Och jag sprang då in på toan för jag skämde så mycket. Han hade då alltså läst hela våran sexchatt. Och ja, du fattar ju hur tjejer skriver. Ja, för tjejer skriver som de skriver. Och jag kan bara tänka så här hur jag och mina tjejkompis skriver. Jag skulle inte vilja att min partner skulle läsa
min och mina tjejkompis tjejchatter. För att det stod mer detaljer där än vad jag själv vet om. Alltså, men back to storyn. När han hade läst bad han mig att komma ut. Och han försökte få mig att inse att det inte var så pinsamt. Men jag skämdes typ ihjäl. Sen när vi låg där och strulade på kvällen så började det liksom närma sig att vi skulle ha sex. Men jag var så obekväm och det enda som kunde cirkulera i mitt jävla huvud var den här chatten. Och nu står det så här: xxx, jaha, här. Ja, det var den jävla chatten. Så jag bad honom, alltså namnet på den här personen då, kan du öppna? Det är jättevarmt. Han svarade då, men sluta. Då sa jag, jo, seriöst, alltså jag håller på att dö. Det är jättevarmt, öppna dörren. Och där var allting förstört. Herregud, vad jag skäms. Ja, puss. Alltså... där har vi verkligen så här blocking the sex på hög nivå. Kan du öppna dörren? Det är varmt. Alltså... alltså... Nej, alltså jag får såna... jag får så här, jag vill inte säga att jag får ångest, men jag känner liksom hur mitt hjärta börjar klampa lite extra hårt och typ min hjärna börjar snurra lite extra mycket, för jag skulle tycka det var extremt jobbigt ifall en person, typ en partner, skulle läsa min chatt med en tjejkompis. Men jag tänker, alltså jag bara matar på. Jag fortsätter med hemligheter. Det är liksom, we go for it. Hej Kattis, har blivit helt besatt av att kolla på dina hemlighetsvideos. Och älskar verkligen att du är så öppensinnad och verkligen accepterar folk för deras läggning och allt sånt. Sen att du själv är öppen och pratar om sex och liknande. Det behövs verkligen på media. Tack. Tack. Det där blev jag lite rörd av. Mitt hjärta klappar lite fortare nu. Nej, skoja, men... men nu ska jag komma till saken. Det är inte bara jag som älskar dina videos, utan hela min familj. Det är nämligen så att jag upptäckte dig första gången när jag kom hem och min dotter satt i köket och kollade på en av dina vloggar när du åker på spontan roadtrip. Och därefter anslöt jag mig till henne och kollade på din video. Och du sprider verkligen så mycket energi. Efter en stund kommer min son hem och frågar vad vi kollade på. Och han ansluter sig också efter vi sa att vi kollade på Kattis Eklunds roadtrip-vlogg. Men, ja, skitsamma. Vi alla i familjen, även frugan, gillar att kolla och lyssna på dina videos. Vi brukar ofta ha dig när vi sitter... vi brukar ofta ha med dig på TV:n när vi sitter och äter middag. Så kommer bli sjuk stämning här hemma nu, om nu min hemlighet kommer med. Men, det är bara roligt i såna fall. Om så är, innan parentes, kommer nämna ett namn nu som du får ta med i videon. Okej. Okay. Så står ett citattecken här nu. Hej familjen, jag är med i Kattis video och jag och Jeremy, här kommer, och den här kommer svida lite extra mycket för dig. Slut på citat. Alltså jag vet inte ifall jag tycker det är jobbigt att jag kan göra en stämning lite jobbigt hemma hos någon just nu. Men hej Jeremy, det skojar jag. Vart var jag någonstans? Där är vi. Så det är nämligen så att vi alla i familjen bor i ett villaområde, ett väldigt trevligt villaområde. Tänk er ett vanligt trähus med två våningar. Ja, skitsamma. Alla har sina sovrum på övervåningen. Det är nämligen så att till alla er unga där ute, era föräldrar vet mer än vad ni tror. Jeremy har nu under en längre tid fått lite mer intresse för tjejer. Och tyvärr så är det inte samma tjejer, utan det är lite olika. Men det där är inte någonting jag lägger mig i, utan det är hans problem. Jag och min fruga har gått och lagt oss. Vi brukar gå och lägga oss runt 22, medan barnen oftast är ute och åker moppe eller har filmkväll. Innan parentes, i alla fall, det är vad de säger. Alltså jag tycker det här är lite stelt att jag sitter och läser typ. Jag förstår att det är pappan i förhållandet som har skrivit den här hemligheten. Och jag tycker det är lite stelt att jag skickar typ meddelanden via den här videon ut till dem. Men, de tror att det är tysta när det kommer hem. Men jag kan lova er att ni är inte tysta när ni kommer hem. Det här var då första gången det här hände. Klockan var runt 23 och jag hörde hur Jeremy kommer upp med sin moppe. Men han är inte ensam. De tar sig upp på övervåningen, hyfsat tysta. Pluspoäng på det. De tar sig in på sovrummet och är hyfsat tysta. Jag ligger i min säng och försöker att inte lyssna på vad de säger eller liknande. Precis när jag har nästan somnat så hör jag hur det börjar ett allmänt gnidande, gnisslande och allmänt oväsen. Jag ligger verkligen och försöker inte lyssna. Men det blir ju tyvärr så att man hör ändå. Jag ligger i min säng nu som greve Dracula på rygg med armarna över bröstet för att försöka vara så tyst som möjligt för att de inte ska höra mig. Helt plötsligt blir det helt knäpptyst.
Och jag tänker, shit, de har kommit på mig. De har kommit på att hans pappa ligger nu och lyssnar genom väggen och hör vad de håller på med i rummet bredvid. Efter den här tystnaden så hör jag ett skrik. Inte ett vanligt skrik, utan ett litet tjutskrik. Där det skriker, jag har sendrag, aj, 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 i typ falsett. Och det här är inte första gången min kära lilla son Jeremy får sendrag. Utan han har då fått sendrag och han börjar då gå runt i rummet och får ångest. Jag hör då en annan kvinnlig röst säga, shh, du får inte väcka din familj. Det tystnar igen och jag är på väg att somna om. Men när jag väl har somnat om revs jag upp i min sömn igen, för då jag hör allmänt jäkla klampande i rummet bredvid och det rings samtal hit och dit och allmänt. Jag hör en kvinnlig röst säga då, nej, men, inom parentes, nämner ett namn. Vad ska jag göra? Vad i helvete? Kondomjäveln sprack. Och jag tänker, vad tusan händer nu? Jag får typ panik. Och jag hör då min son svara, det är inte mitt fel, det var hål i din kondom, det var inte jag som kollade på bäst före datumen. Tjejen svarar då därefter, det är inte min plikt, det var inte jag som fick sendrag eller något i vaden som gned kondomen snett, så den slets fel och därefter sprack. Kan vi bara läsa det en gång till? Det var inte jag som fick sendrag eller något i vaden som gjorde att kondomen gneds snett och därefter sprack. När hon skrek det här så höll jag seriöst på att garva ihjäl. Men jag höll mig hyfsat nog. Alltså, va? Hur 17 kan man få sendrag och dra kondomen snett så att den spricker? Det är min fråga. Tänker att jag låter det där stanna mellan de två. För det hade varit mer pinsamt för den här tjejen ifall killen hon precis låg med, vars pappa klampar in i rummet ett på natten. Jag vänder mig om i sängen och hör då en mjuk röst som säger kvällsunderhållning. Det är då min kära lilla fru som också har vaknat och hört hela historien. Tydligen när jag låg och sov, då jag inte visste ens att jag sov, hade jag missat. Efter sendraget så ska han då ha kommit och de båda två hade varit lyckliga och man hade hört lite pussar hit och dit. Efter en stund så hörde man hur han hade dragit ut kondomen och säger, den är tom. Och han får panik och vet inte vad han ska göra. Och det är väl därefter jag sedan hade vaknat. Jag hoppas att denna historien var uppskattad, då det är något jag och frugan hållit emellan oss ett längre tag nu. Och vi älskar våra barn. Och Jeremy, för att tillägga, är ett namn vi använder inom familjen. Då det är ett mellannamn. Inget namn som används offentligt. Så ni kommer inte kunna lista ut vem min son är. Men kära Jeremy, ifall du ser denna video, jag älskar dig otroligt mycket. Men nästa gång, kolla på datumen på kondomen. /, pappan som hör för mycket genom väggarna. Jag vet inte hur jag ska agera till det här. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte ifall jag inte tycker om den här pappan. Men jag vet inte om jag älskar den här pappan. Och jag tycker synd om Jeremy. Men det här citatet som den här tjejen... Jag undrar om den här tjejen och Jeremy träffas fortfarande. Och jag vill höra hennes logik bakom citatet där med att man gnider kondomen snett och att om man gnider kondomen snett så spricker den. Vi går vidare på nästa hemlighet. Det här var en grymt lång hemlighet. Vet inte om det fortfarande tar med hemligheter och liknande. Men en gång när jag drog till ett krök så var jag inbjuden av en tjej jag höll på med. Och precis innan kröket så låg vi med varandra. Ingen mer än det. Så därefter åkte vi till kröket och vi hade allmänt good times. Ungefär 2-4 timmar till inne på festen så hör jag att det skriker föräldraröster. Så jag får panik och springer ut ur kröket för jag känner att jag vill inte bli tagen. Och jag flyger då in i en buske. Bakom den här busken sitter då ett gäng tjejer och pratar. Jag ansluter mig till busken och börjar då prata allmänt med de här tjejerna. Efter ett tag så går jag med en av tjejerna till skogen för alltså... Det där stönet, det är såhär Kattis får lite lätt ångeststön. Men
Jag följer då med henne till skogen för att ta en cigg, men det slutar med att vi knullar i skogen. Medan vi kör så kommer en person och ser oss knulla. Och vi alla tre får stel ögonkontakt. Sen så går hon iväg och vi går tillbaka till kröket. Sen precis när jag kommer tillbaka så säger tjejen, jag kom dit med att hon ville ligga då hon var sugen, eftersom hon blev sugen när hon har druckit. Och jag börjar då, och vi börjar då typ stå och pussas lite allmänt. Efter en stund kommer då en människa in i huset som är då föräldrarna som skrek lite tidigare på att det var för hög ljudvolym. Föräldrarna var då tydligen hemma fast på övervåningen. Jag ser då mamman komma in där. Det är då mamman som såg mig och den andra bruden i skogen. Då när hennes mamma kom så sa hon att hon ville att jag skulle blåsa. Alltså alkoblås då. Och jag blåser då 2,1 promille. Och sen är det slut. 2,1 promille är ganska mycket, för er som inte vet det, inom alkoholhalter. Det är ganska mycket, beroende lite på hur tagbar man är för alkohol och liksom hur mycket man klarar av och liknande. Sen vet inte jag riktigt vad jag tycker om den här snubben. På grund av att han går dit med en tjej han håller på med. Ligger med en annan i skogen. Blir påkommen av en morsa. Går tillbaka till festen. Och är då på väg att ligga med en annan brud. Och det kommer någon mamma och vill ta alkoblås. Fin hemlighet. Tack! Tack för den hemligheten. Drickpaus. Hej Kattis, jag är en tjej på 12 år som hade velat att du tar med och berättar min roliga lilla historia. När jag skulle födas så sa doktorn att min mamma var alldeles för hårig. Så att när, precis innan födseln, så valde de att de skulle raka mig. Min mamma ligger där och krampar och läkarna och de trodde att det var för att hon hade ont och snart skulle föda. Det började sedan att raka henne. Innan parentes, nu vill jag bara tillägga att min pappa är adopterad från Colombia och därför har jag alltid haft hår sedan då födseln. Så just när det började raka så frågade det min mamma om det gjorde ont eller att hon kände någonting. Och hon svarade då, nej, jag känner faktiskt ingenting. Efter det insåg att det inte rakade henne, utan jag var redan halvt ute med mitt huvud och det hade då börjat raka mitt huvud istället. Och jag hade då redan hår sen inne i mammas mage. Så att så många månader efter födseln så har jag en skallig fläck på mitt huvud. Men som tur är så är det som vanligt idag. Hahaha. Hur? Kan vi bara ta en sekund? Hur märker inte de här personerna som håller på och rakar mamman i underlivet att det har kommit ut ett huvud ur det för JJ och de börjar raka? Nej, men känner du någonting? Nej. Alltså de borde väl, men alltså gud. Då låter jag som Tarzan, men alltså jag får det, alltså det här är inte ens kul längre. Jag tycker det här är jättejobbigt. Hej Kattis, pinsam historia alert. Som en bakgrund till denna story så måste jag säga att jag har varit mobbad hela min skolgång, är diabetiker och har 5 olika diagnoser plus en sjukdom som gör att min konsekvenstänk är på din röv. Det vill säga, jag kan inte sätta gränser för mig själv. Innan parentes, det går i släkten och tar medicin för det nu. Okej, nu till storyn. Allt började i årskurs 6 då allt var typ normalt. Men jag var den i gruppen av killar som alltid var utanför. Det var en tjej i min gamla klass som frågade om nudes. Och dum som jag är så skickade jag det till henne. Och sen så är det en sån här emoji som slår sig i huvudet. Jag skriver, screena inte och spar inte, inom då citat. Och det gjorde hon inte. Men hon visade det för jättemånga kompisar i min gamla klass. Och hon la då ut det i deras klasschatt. De började sprida den här och allt gick åt helvete. Och sen stjärna. Nu hoppar vi ett steg i tiden, ungefär 5-6 månader. I slutet av sexan så frågade en tjej, som jag inte visste vem det var, om bilder igen på min. Och sen så har hon lagt in en squash emoji. Så jag skickade till henne och frågade ifall jag kunde få se hennes. Och sen så är det en sån här persika emoji och körsbärs emoji.
Det visar sig att den här tjejen gick i en årskurs över mig. Och hon kände många i min klass. Åh, alltså nej men alltså det, man ska inte skicka nudes. Alltså nej. Nej, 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 nej. Och hon kände många i min klass. Och skulle då byta till min klass, eller till min skola. Och då sa hon att hon skulle sprida den över hela internet. Och det gjorde hon. Så jag oroade mig hela sommarlovet över vad som skulle hända när jag kom tillbaka till skolan. Och att alla pratade om det. Inte bara de i min klass, utan hela skolan. Typ 5000 pers. Jag vet inte om det... Har ni... Det låter lite mycket med 5000 pers, men jag förstår. Måste inflika att det bara är barn i mellan 13-17 åldern som vet om det här. Och jag får panik och får typ grov ångest. Sket nästan ner mig själv i skolan för att vara så nervös. Alltså det här känns så hemskt att läsa. Och blir mobbad för det. Och kallas nu mer för högerhanden. Som ett kärlsord. Alltså det här känns inget kul att läsa. Det är inget... Alltså jag gillar när ni delar med er av era hemligheter. Och att i ena stunden sitter vi och garvar. Och andra stunden blir det väldigt, väldigt seriöst. Men det här känns som en sån hemlighet som jag egentligen inte vill läsa. För jag tycker det är så jobbigt. Men kan inte säga något till någon vuxen. Och min tyska lärare är mamma till en kille i min klass. I min förra skola. Så det suger lite. För blir som sagt mobbad för det här än idag. För att jag skickade min dick pic till henne. Och det spreds på nätet. Ta gärna med detta i en hemlighetsvideo. Och det skulle glädja mig. Om du gjorde. Det känns skönt att ha fått det här ur systemet. Och känner också som att jag har fått berätta hela min livshistoria. Men ja, skitsamma. // anonym, ensam, högerhanden. Jag är lite tyst. För att jag är så emot mobbning. Jag blir arg. Och jag vill inte säga att man får skylla sig själv när man skickar en dickpic. Eller när man skickar en nakenbild. Men det är så att i dagens läge är det så... fel, alltså saker kan gå så fel ifall bilder läcker eller liknande. Och jag säger väl byt skola, byt klass. Eller prata med någon, prata med en förälder skulle jag vilja säga. Nej, usch. Jag tycker att vi går vidare till nästa hemlighet. Nu blir det så här väldigt seriöst och väldigt så här deep och långsamt liksom. Men vi går vidare till nästa. Hej Kattis, jag är en tjej på XX år och bor i Skåne. När min gamla kille var hemma hos mig för första och sista gången så var mina två äldre syskon hemma med sina kompisar och vi trodde att vi var ensamma hemma. Men helt plötsligt när vi satt inne på mitt rum så öppnade hon dörren och gick in med världens pinsammaste tröja på sig. Och det var en stor streckgubbe med en stor squash emoji på sig och det kändes så så pinsamt. Och hon hade dessutom med sig sin squash emoji, alltså jag tror det är dildo hon menar, i sin hand. Och det var jättepinsamt. Jag dog nästan. Efter en vecka så dumpade han mig. // från tjejen som fortfarande hatar sin syster. Inom parentes, om du ser det här Henry, I'm sorry. Det hade typ inget med hemligheter och pinsamma saker att göra. Men det är en pinsam historia. Och jag skäms otroligt mycket över att hon kom in med sin dildo. Du är bäst, sluta aldrig med det du gör. Alltså, jag tycker det är lite lätt omoget utav den här killen att dumpa dig. För att din syster kommer in med en dildo. Alltså, jag skulle kunna vara den här mamma. Jag fick upp en bild i mitt huvud. Jag skulle kunna vara den här morsan som har en dotter över och hon har sin kille över. Och jag skulle springa in med typ så här en dildo i handen och bara, älskling! Hej Kattis, jag vet inte var jag ska börja. Men jag tror att man börjar med ett hej i alla fall. Jag klickade jättebra med en kille och vi valde att bli tillsammans. Ett tag efter så började vi skicka, ja du vet vad, typ bilder till varandra. Efter ett tag så bestämde vi oss för att vi skulle ha sex. Och inte var som helst, utan vi skulle ha sex på IKEA-toaletten. Städerskan var där och öppnade dörren. Hon säger då, oj förlåt, fortsätt med det ni gör, jag ska inte störa. Och sen dess har vi inte träffats eller skrivit med varandra. PS, du är bäst, /anonym. Kan vi ta det som att om de inte pratade, de var ett par. De hade sex på en IKEA-toalett. Städerskan såg dem. Kan vi ta det som att de har gjort slut eftersom de inte pratar? Eller är de fortfarande ett par? Vem får idén? Ja, vill du veta, vi ska ha sex på IKEA-toaletten. Vad tycker du om det? Låter det som en bra plan, eller?
Jag orkar inte. Hej Kattis, en kort liten hemlighetshistoria. När jag var liten så var jag i ett tjejgäng på typ fem tjejer och en kille. Så vi var då i alla fall 6 personer. I alla fall, vi körde sanning eller konsekvens en kväll och det här var på en lördagkväll. Och en tjejkompis skulle då få rita på en annan tjejkompis rumpa med tusch. Hon valde då att rita det manliga könet på ena sidan av tjejens skinka. Så för stunden satt vi där och skrattade och vi tyckte det var jättekul. För att helt plötsligt var vi då inte längre 5 tjejer, utan vi var då 4 tjejer och 2 killar. Då nu den tjejen hade ett manligt könsorgan på sig. Det här skedde då en lördagkväll som sagt. Vi snabbspolar och går vidare till tisdagen i skolan, då vi nämligen skulle ha idrott. Och nu kanske ni tänker, aha, omklädningsrummet, alla andra tjejer i klassen såg hennes nya lilla påfund på ena skinkan. Nej, nej, vi skulle ha simskola. Men nu kanske ni kommer att tänka på att, aha, okej, tjejer i omklädningsrummet igen. Nej, utan min tjejkompis är inte riktigt som alla andra tjejer. Utan hon börjar prompt bråka med våra lärare om att hon inte skulle behöva gå in i tjejernas omklädningsrum, utan hon skulle få byta om i killarnas omklädningsrum, för hon var numer en kille. Vem får den idén, undrar jag? Vem är det så här? Okej, okay, ja. Nej, men jag är en kille. Hon pratar då med en av våra manliga lärare och jag slutar med att de två går in på toan utanför omklädningsrummet. Det kommer ut efter en stund och vad jag tror att hon hade gjort är att hon visar att hon har ju faktiskt ett manligt kön på ena skinkan. Läraren går sedan fram till de andra lärarna och viskar någonting i deras öra. De nickar och ler mot varandra och fnissar till lite. Efter en stund så får hon som hon vill. Hon får följa med killarna in i killarnas omklädningsrum. Alla vi tjejer sa då, hej då, vi syns på andra sidan ute i simhallen. Jag har nog aldrig i mitt liv bytt om så fort som jag gjorde den här gången. För jag ville vara först med att träffa henne ute i simhallen och höra hur hennes upplevelse var att få byta om i killarnas omklädningsrum. Jag skyndade mig otroligt mycket och kommer då ut. Och jag tänkte att jag skulle mötas utav ett glatt leende. Men nej, nej. Jag kommer fram till henne och hon ser helt förstörd ut. Hon är som i chock eller någonting. Och hon säger, killar är så äckliga. Alltså det är typ 100 000 ån på det här liksom så. Hon hade då alltså trott att hon skulle då få ställa sig i duschen och se på killarna som tränar simhopp. Då killar som tränar simhopp ofta är ganska snygga. De trodde hon att hon skulle få träffa på i duschen. När hon stod där med sin kuk på rumpan då. Men nej, nej, precis när de skulle hoppa in i duschen för att duscha av innan för att gå in i simhallen, så är det då seniorernas seniorernas simlektion hade precis slutat. Så det är då ett gäng typ 20-tal pensionärer som står och trängs in i duschen med då denna tjej. Hon hade grov ångest och det här är någonting vi än idag står och garvar åt. Slash, tjejen som har en kompis som önskar att hon var kille men ändrar sig för typ 10 minuter senare. Kan vi ta... Jag finner inte ord för den här tjejen som bara... Ja, men alltså jag kommer få se jättemånga snygga killar och sen som bara... Seniorerna, grattis, du vann på jackpot. Hej Kattis, älskar dina hemlighetsvideos. Och en dröm jag har är att få vara med i en utav dem. Då går den drömmen i uppfyllelse just nu. Och det är nämligen så att det här är någonting som du även har pratat om. Men jag tror inte du är på samma nivå som mig. Det är nämligen så att jag tror att hela vår värld är ett The Sims-spel. Vi är inte vanliga människor eller liknande. Utan vi alla är med i ett spel. Till exempel som när vi går in i ett rum och ska hämta någonting. Och sen glömmer vi bort vad vi ska göra. Till exempel att vi skulle egentligen gå och hämta en hårborste, men glömmer att vi ska hämta hårborsten och helt plötsligt börja prata med våra föräldrar eller prata med någon annan. Det är ju för att det är någon, någonstans där utanför galaxen, har sagt åt oss att vi ska istället för att hämta hårborsten gå och prata med en annan människa. Och det här tror jag helt ärligt är någonting som verkligen existerar. Vi är i ett Sims-spel. Okej, låter rätt käft, men helt ärligt, tänk på saken. Alltså nu när jag tänker på det. Jag har ju sagt tidigare att när jag var liten så trodde jag typ att världen var ett Sims-spel. Jag trodde ju liksom att det är någon som säger åt mig vad jag ska göra, vad jag inte ska göra och liknande. Men jag tror det, alltså, det låter ändå rätt logiskt att det är någon som trycker på en knapp och bara, nu ska du glömma det du gör och du ska gå och göra det här istället. Låter det logiskt? Kommentera det nedanför. Jag är lite nyfiken på att veta vad ni tycker om det här. Men min killkompis bad mig att skicka denna
in till dig, för du läser våra sjuka historier. Och det här är min sjuka historia. Jag var ute och strögade med min epa i ett område där jag bor i Sundsvall. Jag åkte omkring och jag träffade sedan på mitt lilla epa-gäng, kan vi kalla dem. Vi är då flera olika personer, både tjejer och killar. Och min tjejkompis har då med sig en ny tjej. Hon är tydligen från Östersund. Och jag kände direkt en connection till den här tjejen. Hon hade också epa och vi började prata. Jag frågade efter en stund om hon kände för att åka med mig i min epa. Och vi tog en liten sväng. Epa! Ska du hänga med i epan, gullet? Är du på? Jag kan få det här! Jag ser en bild i mitt huvud över det här. Vi åker sedan runt en sväng i Sundsvall och vi stannar vid vattnet. Vi sitter på min motorhuv och vi börjar prata. Jag klickar verkligen med henne. Jag känner att jag känner en connection med henne. Vi börjar hångla och det slutade med att vi hade sex. Vi hade då kanske känt varandra i 45 minuter. Därefter så hoppar vi in i bilen igen, eller epan. Och vi åker då vidare hem. Jag kör hem henne. Hon får min Snapchat och jag ger henne mitt nummer. Och jag känner verkligen att det här är en brud jag verkligen gillar. Och hon säger detsamma. Men, nu kanske ni tror att det här har ett lyckligt slut eller liknande, men vi har inte hört sedan den dagen. Hon skriver inte med mig längre, hon har aldrig skrivit med mig, hon svarar inte på mig eller liknande. Jag pratar då med min tjejkompis om det här, och tydligen så är den här tjejen en väldigt speciell tjej, då hon inte tänder på andra kön eller en människa, utan hon tänder på epa-traktorer. Jag tror då alltså att hon tänder på min epa, och inte på mig. Och det känns otroligt stelt. Men jag är inte som andra killar och tänker gå över till en annan brud. Det här är min drömtjej. Hon äger också en epa och bor i Östersund. Jag ska tvinga med min tjejkompis och vi ska åka till Östersund och lösa det här. För det där är min framtida fru. / snubben som inte är som andra killar och tänker kämpa för denna enda tjej. Det är fint. Jag tycker om det. Men tjejen tänder på epor. Ja. Yeah. Det är fullkomligt normalt, det låter bra, det känns stabilt. Till läser era hemligheter. Jag har en granne som var min flickvän. Vi lekte kurragömma en dag och hon hade då gömt sig i en gammal buss jag har på min tomt. När jag väl hittade henne så låg hon där helt naken och hon ville då ha sex. Vi var dock då 5 år och vi visste inte riktigt vad det var. Och jag och hon då SÖG på min squashimoji. Och vi sa då att vi hade haft sex. Vi låg då på varandra och liknande. Nu går vi i 7:an och vi tog nämligen upp det här för inte så länge sedan. Och vi pratade om det för några dagar sedan. Och efter det så pratade vi om att vi skulle ses hemma hos mig. Och vi gjorde samma sak igen. Vet inte vad jag ska göra. Kom gärna med tips. Älskar dessa videos. Och älskar dig. Och att du är med, Kattis. PS, vill vara anonym. Alltså, komma med tips på vad? Vill du ha tips på hur man inte har sex i en buss? Eller? Ni får komma med tips nedanför, känner jag. Jag tror, alltså vi börjar närma oss slutet nu, gott folk. Jag känner att jag har suttit här så otroligt länge. Jag börjar bli trött, alltså. Jag ska vara helt ärlig. Jag ska inte ljuga. Vi kör vidare. Hej Kattis, min hemlighet är att jag vill att min tjejkompis ska göra slut med sin kille. Hatar honom, han är ett svin. Det har varit tillsammans i 2 år och jag har hatat han sedan dag 1. Hata är ett starkt ord, men jag verkligen seriöst hatar han. Puss! Det är också en hemlighet. Jag kan erkänna och säga själv att jag tycker inte jättemycket om en killkompis tjej. Så jag tror faktiskt det där är en hemlighet som väldigt många kanske kan känna koppling till. Men vi har tagit oss in på sista hemligheten. Sista hemligheten. Alltså jag vet inte hur länge jag har suttit här nu. Men jag känner att det har varit länge. För jag kan se på mitt ljus i min viewfinder att ljuset inte är det bästa. Men jag tänker att vi kör sista. Och sen hoppas jag att vi gillar den här. Läser era hemligheter. Tycker dessa videos är extremt roliga att titta på. Så därför vill jag dela med mig av min hemlighet. Jag är 14 år, innan parentes tjej. Och jag skulle gå på en fest. En helt vanlig helg. Ja, det man brukar göra. Jag testade en ny alkohol. Så att säga, jag blev väldigt full. Sen så ser jag en kille som jag hade strulat med på en annan fest. Och vi hade väl skrivit lite till varandra innan denna fest. Så jag visste att vi skulle få till det igen. Hur som helst, vi gick ut ur huset och strulade. Ingen mer än det. Sen kom jag inte ihåg så jättemycket. Då jag tyvärr har minnesluckor. Men det slutade med att jag tydligen hade SUGITAV. Ni får
spola upp det där igen ifall ni inte hörde vad jag sa. Men, så jag av honom i en FKT, eller FKN, en fucking skog bakom huset det var fest i. Nu ska det nämligen vara fest snart igen och jag börjar då noja mig för vad som kommer härnäst. Mina närmaste killkompisar och några tjejer är de enda som vet om detta, om den här killen, och de brukar skämta om det här i skolan. Ja, slut på denna historia. Vill vara anonym. Vänta, vill bara tillägga en sak till alla er där ute. Absolut inte. Drick absolut inte om ni är 14 år. Det är ett tips ifrån lilla mig. Allt gott. Det tycker jag blir ett bra slut på den här videon. Tips ifrån oss. Drick inte alkohol när ni är 14 år. Nailed it! Jag vet inte hur lång den här videon är, men jag hoppas att ni har tyckt om den. Och alltså jag vet inte om det är en timme, nu är jag lite nojig. Men jag hoppas att jag har uppnått en timmes video nu. Och jag hoppas att ni tycker om den, i sådana fall får ni jättegärna tumma upp den. Så blir jag super super glad. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med Glädjespillarfamiljen. Följ mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här YouTube-brudan. Så ses vi snart igen med en helt ny video. Och vi får se ifall det blir en helgserie den här helgen eller ifall det inte blir någon. Jag har rätt mycket jobb och jag ska nu sätta mig och redigera den här videon. Men jag önskar er alla en helt underbar dag. Och tills vi ses nästa gång, glöm nu inte, var dig själv, älska dig själv alltid. Puss! Love you! Bye!